Då ska jag bestämma exakta värden med hjälp av de här trianglarna då. Och då gör jag för 45 grader. Och så ser jag tangens 45 grader. Då letar jag reda på en vinkel här som är 45. Det spelar ingen roll vilken jag väljer. Och tangens 45 grader är motstående katet genom närliggande. Så det är 1 delat med 1, alltså en etta. Sinus 45 grader. Då väljer jag den här vinkeln. Hade lika att vi kunde ta den. Och då är det motstående katet genom hypotenusan. Så det blir 1 genom kvadratroten ur 2. Och cosinus för v, vinkeln 45 grader, är då närliggande katet genom hypotenusan. Så det är också 1 genom kvadratroten ur 2.